Det kan vara läge att göra en komparativ studie då och nu och se absolut första gången Ace of Base dök upp i tv-rutan. Och notera gärna vem den här headsetmannen är. Känner ni igen honom? Då har vi alltså en mycket eminent besök från Göteborg. De heter Ace of Base. Det ser ut som vi är någon form av bagageutrymme på något sätt någonstans. Jag vet inte vem som kom på den geniala idén. Var det någon slags videoregissör som tyckte det skulle Ja, det, eller hur? Det var första tv-programmet vi gjorde någonsin. Och du spelade trumpet och alla vet ju att du inte spelar trumpet. Typ. Eller det visste man inte ser, då. Det ser väldigt verklighetstroget ut. Jättebra. Fick du många frågor efteråt? Kan inte du komma och spela trumpet mitt bröllop? Ja, alltid. Men är det en mobiltelefon du dansar fram? Nej, men jag har headset. Det var liksom det hade vi när vi spelade live. Så jag hoppade runt. Men du håller lite sånt här, lite lika headset. Ja. Men den satt så jävla löst, alltså den åkte runt. Och sen sa det bara pang ganska snabbt efter det här. Givetvis. Ja, inte Sverige gjorde det inte, men utomlands gjorde det. Inte för Anders S. Nilsson, utan för Ulf och Ace of Base. Då, precis. Bara året efteråt så möts, korsas era vägar faktiskt. För att Ulf, du utses till Sveriges sexigaste man. Det tycker man ska ha en applåd för faktiskt. Där har vi det. Det var länge sedan. Ja, men och Sofia, du tog de här bilderna. Ja, men jag arbetade ju som fotograf då och fick den stora äran att ta den här bilden. Flyget till Göteborg, men jag hade också en, vad ska man säga, en assistent eller en stylist med mig i form av Camilla Henemark. Oj, oj, oj. Väldigt stort. Hon hade inte breakat med Army of Lovers. Jo, det var hon. Var med nej, hon avbreakat med Army of Lovers också. Eller? Men hon skulle kreera lite grann. Och det var du vet nog inte om hälften av den här helt sjuka historien. För vi åker dit, flyger till Göteborg. Men och så tog vi den här bilden. Det gick ju bra. Och sen så ville Camilla festa. Jag vet inte om vi festade med dig. Jo, vi var ute först. Ja, vi var ute först. Vad var det? Brasserie Lipp kanske? Ja, vi var på Park Lane tror jag. Va? Vi slutade i alla fall. Ni bodde på Park Lane. Vi bodde där och vi delade rum, jag och Camilla Henemark. Mm. Och efter ett tag, så jag är inte lika proffsig på att festa som ni är, så ni fortsatte festa och jag gick och la mig. Och sen så kommer Camilla, jag tror du var avskriven här. Nej, jag hoppade där faktiskt. Ja, just det. Då blev det efterfest på rummet, i rummet bredvid där jag hade gått och lagt mig med Camilla och några. Jag hör bara så här, oj, du vet. Sen somnade jag i alla fall och de fortsätter festa och sen så vaknade jag av att det guppar rejält i sängen där jag ligger. Då har hon tagit in den här yngre fotbollsspelaren, inte kungen vill jag bara säga, i sängen och håller på att göka precis bredvid mig, du vet, 30 centimeter ifrån mig. Så jag tänker, jag måste härifrån. Så att jag kommer i alla fall ut till det andra rummet och tänker, fan, jag har ju inga kläder. Utan jag har ju bara t-shirten på mig som typ är muslång. Liksom. Jag tänker, jag drar ner den lite grann och sen så går jag till frukostmatsalen och tror inte ens jag har trosor på mig. Och då hör jag bara, Sofia, Sofia. Och då är det Carola och Runar som sitter där och ute på någon så här predikresa. Och jag är så här, hej! Och jag känner hur du drar liksom i musen. Ja. Du skulle skicka till Camilla kanske. Det är ju en fantastisk historia. Camilla Henemark kan få en del av den här applåden. Det är en levnadsglad kvinna.